henne har sett att du kan take the L. Tjena mina damer, mitt namn är James och jag har 21 000 subs. Snart 22 000. Så ja. Okej, så hej allihopa och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag är vi med här med the one and only Dreams. Okej, det där var jättestet, snälla kör det alltså. I alla fall, idag så hade vi tänkt att köra Who's Your Daddy. Det här är ett spel som är riktigt dåligt, helt ärligt. Jag tycker det är ganska bra faktiskt. Jag tycker att det är bra. Okej, i alla fall, det spelet går ut på att vi säger att jag är bebisen då. Så ska jag försöka ta självmord, alltså det låter jätte... Man är det där låter fucked alltså. Jag ska försöka äta batterier eller typ, ja, i alla fall skada mig. Och så ska pappan, alltså Dreams då, försöka ta bort batterier och sånt. Nu kör vi igång helt enkelt. Yes, jag börjar som bebis. If you know what I'm saying. Okej, nu kör vi här. Oh, lite piller. Du klickar på dem, men man är, alltså är vi ens i samma game, jag ser ju inte, tja, lilla jävel. Oh fuck, nej, du hoppar, nej, släpp mig, vi kör med regler att man inte får ta upp det mig. Kan okay. Du ta fet glömma. Lägg av, lägg av, det är lite kul. Men jag kan inte, you drop the baby. Men vad är poängen? Okej, okay. Ska jag vänta typ precis innan du säger ska jag ta lite. Sådär, nu har jag druckit lite sån här, nu måste du hämta piller i köket och rädda mig, annars dör jag nu. Jag kommer dö! Alltså, mannen, du kommer dö. Batterier, de ska jag ta. Men hallå. Nej men, du laggar jättemycket. Ja, jag kommer dö nu. Oj! Yes! Oj, jävlar vad snabb jag är! Ja, jag vet vad jag ska göra med dig. Hallå! Oj, helvete, det där var jätterandom, yes. Tjena på dig bebisen. Jag håller dig i röven. Okej, nu jag ska ha ett liv dem. Nej, ja. Vet du, jag ska ha den här kniven, den här jävla lådan. Nej! Det finns inget att göra. Åh, oh, jord! Ja, det finns att jag har en del droger i mig just nu alltså. Nej, jag håller i dig. Och jag ser ut som en zombie där alltså. Nej. Pappa, jag vill inte. Det är jävla röven. What the fuck? Asha. Nej! Du ska ner i soptunna. Men du är den grön. Det är för sent. Oj, vad kniv. Nej. Nej! Jag tappade kniven! Tänkte du lägga in den i eluttaget? Ja. Du, min kära son, är ju helt jävla pantad. Oj. Fakar du? Nej! Släpp ner mig! Jag ska dränka dig! What the fuck? Jag kommer inte upp! Jag kommer inte upp! Nej. Yes! Ska du inte ta upp mig här, din lilla... Åh, oh, jag visste det! Fuck you, Rick! Detta var tur vägen, hallå? Jag är fan inne i ugnen! Ah, tjena! Vänta, vad händer om jag slänger ner dig härifrån? Det går inte, va? Jo! Yes! Aj! Yes. Yes! Ta den! Jag kommer in i en sak här. Det är till bilen. Åh! Oh, jag är vid en bil! Ej, här finns det en... Vad ska jag göra? Vad är det någonstans? Jag ska bara testa en grej, okej? Hallå, hallå! Det är en apa i rummet! Oh my god, oh my god, vad har jag hittat här? Nej! What the fuck? Hallå, kolla på mig! Kom ut! Vad hände? Kom ut på jag. Jag kan också hoppa i då. Oj. Nej, nu var det fan ner. Okej, så det där var nog allt för den här videon. Det här spelet sög. Och glöm inte att subba på Dreams. Hejdå. Skulle jag säga något där? Eller jag fattar inte.